Så, hej och hjärtligt välkomna till en ny YouTube-video. Vi ska ha lite makaroner och styrt kyckling. Jag tänkte göra morotsbiffar först. Har du några morötter? Nej. Det är hasselbergspotatis. Hade vi något annat hemma? Nej. Men det är ingenting hemma, så att... Då tar man som man brukar säga, man tar vad man har. För dagens samtalsämne tänkte jag inte vara så här. Jag är inte riktigt vad som är bestämt och klart vad som man kommer att prata om. Men... Jag tror i att det är typ är bestämt för jag ska prata om. Jag har så här lite mer dialog med huvudet bara... Gud, jag försöker så här inte typ döda blommorna som står precis här bredvid som ni inte ser. Men de står här och jag snog nästan till som bara död. Nej, men dagens samtalsämne är... alltså serviceyrken och liksom hur folk är och beter sig liksom. Och bara hur det är egentligen att jobba inom serviceyrken. Vad händer och sker? Jag började jobba i ett serviceyrke i McDonalds när jag var 16 år. Eller 17 kommer jag säga, ish, jag jobbade typ så här 4 pass men sen var 6 och sen fyllde jag 17 så att jag vet inte riktigt om det kan räknas, men jag har jobbat sen jag var 16 kan man säga, så att det är 2 år och några månader, vilket är ganska lång tid, eller det beror på vad man tycker, men det är ganska lång tid för mig tycker jag, eftersom att jag blir ganska så här uttråkad här, så jag blir så här, alltså varje gång jag gör någonting längre än typ ett halvår, då blir jag fett förvånad över mig själv. Alltså jag blir så lätt uttråkad liksom. Och jag började som sagt på McDonalds för 2 år och några månader sedan. Och då började jag i köket. Och då upptäckte inte jag så jättemycket konstiga människor. Alltså man fick höra andra prata, berätta om det. Till exempel en arbetsgivare spottade på för att de tyckte att det tog för lång tid. När den skulle räkna bara... Om man hade inte du kommit där betalade 80 kronor som med 1 krona, så hade jag inte behövt räkna alla 1 krona. Men jag visste inte om någonting sånt eftersom att jag jobbade i köket i över ett år. Sen så kom Hanna från och sa bara, Fredrik, sitter i kassan. Jag bara... Jag var ju så nervös. Och det värsta var att det gick jättebra när Hanna var med. Sen skulle hon gå på toa eller ass eller något, jag minns inte. Första familjen var typ en barnfamilj, var typ 3 vuxna och 4 barn. Och jag bara, nej. Det här var självklart. Men jag sa till dem, jag är en helt ny i kassan. Jag vet inte riktigt vad jag gör. Och de bara, det är helt okej. Och man bara, jag är alla så här snälla. Men nej. Nej, det är inte alla. För jättemånga är dryga, taskiga. Och jag kan inte ens beskriva med ord hur de beter sig. Och sen mot kvällarna så här, jobbar man efter skoltid. Alltså man blir ju färre och färre. För det behövs inte lika många. Men ibland så blir ju timförsäljningsplaneringen fel. Och alltså, man kan ju inte riktigt med 100% räkna ut. Hur många som kommer, för man vet ju aldrig om det blir annorlunda. Alltså det kommer ju komma 10 gäster mer, 10 gäster mindre eller 40 miljarder gäster mer eller mindre. Så att ibland så är det lugnare än vad det ska vara, ibland är det mer än vad det ska vara. Och då kom jag där, jag var ensam i kassan och en hade 1 eller 2 man i dryer, alltså både där man tar betalt och ger ut maten. Och så var det en person i köket. Och så kom, alltså det var jätte, alltså det var jättekö, så jag tror det var såhär 12-15 stycken i kö och liksom jag är lite ny och så då tar du ett tag. Och han bara skriker på mig bara, går det så dåligt för McDonalds att ni inte ens kan vara råd med personal? Man bara, nej men jag vågar knappt säga någonting till honom för jag var så jävla rädd och han var så biffig. Och han hade skägg typ ner hit och typ det var inte han hade orange skägg och jag var typ jätterädd och bara nej, sluta skrik inte på mig. Eller så någon annan gång, vi har ju maskiner som skriver ut lappar om det är grillåret till exempel. Vill de ha en kisbruta gurka så kommer det komma ut en lapp, det är så kisbruta gurka. Men på sidan där allt frityrat görs, till exempel wraps, den var trasig. Så då måste man skriva på kartongen vilken wrap det är, men ibland så glömde folk det. Och sen tog jag för givet att en person, alltså det var 2 personer som jag hade, som hade beställt wrap. En hade beställt Thai wrap, en hade beställt barbecue wrap. Och då råkade jag ge Thai wrap den som skulle barbecue wrap. Och barbecue wrap den som skulle Thai wrap. Den ena, alltså gubben, han bara, jaha, jag fattar inte, det där fick fel. Och man bara, okej, okay, det var ju bra. Men sen så fanns det typ en tant på 30 år. Och hon ska mig veta. Hon bara, det här är inte rätt mat. Jag bara, nej men vad var det för fel då? Hon bara, det här är... Nu minns jag inte om hon skulle ha thai eller barbecue wrap, men alltså hon fick den andra. Jag var om förlåt, men jag ska se till att de gör en ny. Och vad hände då? Då gjorde de fel wrap, så de gjorde den andra som var fel igen. Och sen då började de köpa, sänka ner kyckling och hon var ätare. Jag var alltså förlåt, men alltså jag kan erbjuda en kompensation. Det var inte det värsta. Glassmaskinen var trasig. Alltså varje natt så värms den upp för att rengöra. Alltså det hade bakterier och allt möjligt, men ibland missar jag. Sätts inte igång under natten. Och då görs det vid dagen.
Så jag råkar ju säga att det finns glass och konsumtion. Han bara, ja, men då vill jag ha 4 flurries. Och man bara, okej, okay, men jag kan fixa en kopp. Nej, den är trasig. Och då, ska ni veta vad hon ville ha för kompensation? Alltså, det var ju helt, alltså jag förstår inte riktigt. Hon bara, hepp, ja, men du vill ha ett presentkort på 10 000. Man bara, 10 000? Hon bara, ja. För det första, jag har fått fel mat. För det andra, ni sega. För det tredje, du kränker mig. Man bara, och jag har tänkt, alltså jag har ju lite temperament ibland, speciellt om det är stressigt. Så då hämtade jag, inte chefen, men den som hade ansvar just då för chefen under semester. Och hon fick ta det där. Och hon var tydlig från Stockholm. Och hon fick kompensationskuponger, hon fick ganska många. Men hon bara, men det står att hon inte gäller i Stockholm. Hon bara, nej, men på grund av franchise och så är det bara de som ägs av samma ägare. Så måste de funka oss. Och då var det också kris och panik och allt. Och jag var bara, så att det tyckte jag var lite kul. Man bara, kunde du bara på sån där gamla gubben som inte ens fattat att han fick fel och var nöjd ändå. För han kom ju fram och undrade vad som hände. Och då han bara, oj, fick jag fel mat? Man bara, ja. Men efteråt så kom den gäst och bara, alltså du, jag tyckte du hanterade henne så bra. Hon var så dryg, men du hanterade henne så bra. Och man bara, tack. Tack, det värmer mig till vår hjärta. Vi byggde om till PI och PI när man har massor med skärmar kommer istället för att mat görs på beställning istället för att finnas massor med färdiggjort. Och då hade vi utbildning, jag och en kollega på en restaurang. Och då var man såhär, man hittade ingenting och allt. Så vi stod där och väntade på att vår handledare skulle komma. Och så var det någon som stod där i driven och började skrika och bara, vad är det nu, det är mina jävla cheeseburgare? Och innan då bara, vad menar du? Inte du, den där jävla han sa inte bara jävel som jag är på väg att säga. Utan den där jävla killen som bara stod där och chillade, men det gör ju jag med. Ja, men jag stör mig inte på dig. Och man bara, så du menar bara för att jag är kille så stör du inte på mig att jag chillar. Nej, bara för att hon inte är kille så stör du inte på henne. Så att du störde dig på mig. Och så började vi skrika där. Och man bara, sen så kom han ledare och började skrika. Och man bara, damn in your face. Man bara, din mat är inte klart. Har du lugnt? Chilla. Men vissa vet inte hur man chillar. Så att. Eller så var det som en annan gång när jag utlånade till McDonalds, den som är i stan. Eftersom att vi ligger lite utkant så får vi oftast barnfamiljer som har valt att handla sig. Så att det finns ett gigantiskt shoppingcentrum där. Och sen, alltså jag har bevittnat för att jag tror smuggling. Folk blev utslängd från var så fulla. Men det var någon annan gång, det var en gammal man. Han kanske var 50 typ. Och jag fick en nyckelknippa och kanske typ 30 nycklar. Och de bara, det här är 2 nycklar ifall det behövs. Men du måste vara hårt. De ska egentligen betala. Men behövs det så har du nyckel här. Men jag fattade, jag glömde bort vilken nyckel det var som kom där. Jag måste säga, men kan du inte betala? Alltså, det kostar ju. Han bara, men jag har inga. Jag kan inte växla. Och det kommer det här. Jag vet inte om man får växla. Så att ibland säger jag och ibland säger jag nej. Beroende på hur trevlig personen var. Så var det en dryg sak. Bara, nej, vi får inte växla. Var det en trevlig? Ja, men vi får växla. Men det var så här. Han bara, jag måste verkligen. Okej, okay, jag kommer dit. Och det värsta var ju att jag hittade aldrig nyckeln. Han bara, nej, men det kommer snart. Han bara, jag ska inte nyckeln. Chilla, lugna dig. Vad hände inte då? Han står där och kissar på sig. Mitt framför mina ögon. Och då blir jag lite så här. Varför kunde du inte bara gå ut och kissa på gatan? Alltså, det är en gata 20 meter bort. Men nej. Jag fick dock inte städa upp det. Jag fick en annan att göra den. Det roligaste var sen så kom han och bara, ja, men alltså det var inte ditt fel. Men du borde hitta nyckeln lite fortare. Man bara, ja, men det här är inte min restaurang. Alltså det här är aldrig jobb. Alltså, vi har inte ens, vi tar inte ens betalt för vår toa. Men det skillnad är att annars hade jag alla gått på de där toorna, vem som helst. Och sen är det alltid så kul när man jobbar på filmstaden. Om man jobbar natt. Och det är krogrush, för då kommer det så här fulla personer. Så kommer hon och folk som bara, Fredrik, alltså vi bara vänner i 30 år, i 20 år, i 15 år. Alltså du borde ge mig rabatt. Alltså Fredrik, din babe, alltså du är så snygg. Alltså Fredrik, ge mig rabatt. Alltså Fredrik, alltså ens namn. Och så de sjunger låtar och sånger och allt. Bara, Fredrik, vart är vår mat? Maten, vart är den? Och så kommer man där, bara, den kommer när den kommer, chilla. Och så kommer jag på, just det, min namn skyller på mig. Men det var det värsta. Första gången jag var på Matandas filmstaten. De bara, det finns ett lag där nere, men det bor 4 hemlösa där nere, så att var beredd. Man bara, vänta, va? Så det första gången jag gick ner där, alltså jag bara, eller kan jag säga, beredd och bara med nycklarna så här och bara. Men sen så sa de att de bara skojar och jag. Och jag bara, jag tyckte det var riktigt kul att jag gick på det, men ja, jag gick på att det bodde hemlösa i dockarkällaren. Så därför tyckte jag det är kul att jobba inom serviceyrket som man gör, för man träffar mycket människor. Alltså vi ses och bara, jag har väntat 3 minuter, vart fan är min mat? Man bara, den kommer!
Tjena! Men jag har 14 personer innan dig. Som har väntat typ 20 minuter. Och du har väntat 3. Mm. Men sen är det också kul att jobba som ett serviceyrke. Som att man utvecklas som person. Och man stärks ens personlighet. Man blir starkare. Man blir starkare och tryggare och självsäkrare. Alltså man har växt väldigt mycket som en person. Alltså jag tror så här. Hade inte jag jobbat på Donken. Hade inte jag börjat där. Så hade jag nog inte alltså varit exakt samma person eftersom jag tillbörjade med 16 år. Och alltså det har nog format mig och jag kommer säkert jobba kvar rätt också. Så jag håller på att forma mig och kommer forma mig. Och därför är det så här, alltså därför tycker jag att alla borde, alltså någon gång borde alla typ jobba för ett halvår på dem. Kunde verkligen såhär stärka sig själv som person och bli starkare och bara alltså, sök till Donken idag. Alltså det finns alltid någonting man kan klaga på, alltså någonting som kan bli bättre. Alltså det finns alltid, men så länge man har fina kollegor som bryr sig om en och tar hand. Och man trivs med dem man jobbar med sig, som Sandra sa en gång. Så Fredrik passar in här. Jag bara, vadå? Ja, du är lika mentalt störd och efterbliven som hos alla andra. Man bara, ja, det är jag ju, så därför passar du in. Är du mentalt efterbliven, störd, du i huvudet och har en väldigt sexuell humor. Ni måste tåla en sexuell humor. Jag vet inte om det är så på alla dagar, men på min, alltså det är sexuell humor överallt. Det är bara boom, bam, bam, boom, sumo, tjum, boom. Och det är bara sex skämt överallt. Alltså det... Det är mer sexskämt än vanliga skämt på Donken och det är det som är lite kul tycker jag. För jag är en sån person. Och sen alltså ha pengar under studenten. Alltså man jobbar inte så mycket alltså. Du kanske jobbar 4-5 pass i månaden. Alltså det ger dig typ 2-3 tusen. Och vem kan inte klaga på 2-3 tusen plus CSN alltså. Sen jobbar jag lite mer än där, men alltså pengar är alltid nice att ha och alltid nice att få. Så alltså. Så ha ett deltidsjobb under studenterna så att jag lovar er, ni kommer må bättre än det. Alltså ni kommer, alltså när ni får lönen och CSN och kommer där, folk har bara CSN men du kanske har 8-9 tusen. Det är du som är den lyckliga. Ja, det är du, alltså du känner material, alltså du bara känner hur det bubblar i hela kroppen av lycka. Ta hand om er så hörs vi i nästa video. Puss och kram. Och glöm inte att gilla, kommentera och så skriv vad ni tycker om den nya kameran ifall ni gillar den eller om ni tyckte att den gamla var bättre. Förhoppningsvis inte gillar den nya för jag har slängt kvittot. Nej, jag har visst kvar kvittot. Jag har kvar kvittot, men puss och kram.